Cirka 3 månader efter att Kasper gick bort så var vi återigen på Sahlgrenska för att få information om hur organdonationen hade gått. Kasper räddade livet på 5 personer. Att veta att Kaspers hjärta fortfarande slår, det har ju gett mig ljus och min familj ljus. Trots att vi har en sorg att bearbeta.